宝贝。 Babbe, tjot. Ha, ha. Nej, tjot, Babbe. Två, ha. Ja, men jag kan inte sätta dig på skol. Ja, det är alltså jag flöjta. Den är... Och så bara kika mig. Oj. Vad kika mig? Tjöt, vad kika mig? Tjöt, kika mig. Tjöt med Babbe. Te på lupa med Babbe på... Te med sop, nu på omsad. Många gissar skol. Det är som tappar oss ur det. Äppar oss ur det. Jag får lite skaffa sig på... Ja, det till och med kan sen skola det tjusniva kia det mungesa det till vet kan kalum med tres. Bile si vet i dusch med psu med kalum med katars. Ja, pesa med bab kalaj. Vad tjiga? Med katars med kalum. Med pes se kalaj bab si vet. A ti, hai gore ka bab med moa? Pa tjani se bab med bab gore.